välkomna till Snacka om nyheter. Programmet som utan att blinka häller kaustiksoda i veckans nyhetsavlopp. En vecka där det har visat sig att oväntat många människor kör bil fast de är påverkade av olika läkemedel. Vilket bland annat kan medföra att de ser dubbelt. Försvarsminister Thage G. Pettersson råkade i veckan av en ren slump avslöja att han var utsatt för avlyssning. I Calcutta valdes i natt Rajiv Singh till januari månads Mr. Dammsugarpåse. För att ytterligare höja och säkra kvaliteten på panelens inlägg införskaffade vi den här veckan en så kallad lögndetektor. Vi kopplade den först till på hårets radioansikte Stefan Grudin. Vi lät Stefan uttala frasen "Jag heter Billy Butt", varvid apparaten exploderade. Förmodligen av överansträngning. Och vid sin sida har Stefan, journalisten, som sagt att poängen med att vara med i TV, det är att man får många tips om smink. Journalistvärldens Mae West, Anette Kullenberg. Du glömde att säga vilken tidning det var. Nej, jag glömde inte det, jag bara lät bli. På andra sidan, där har vi som vanligt mannen som har gett Norrlandsproblematiken ett ansikte, Ronny Eriksson. Och som bisittare har Ronny mannen som innehar det svenska rekordet i snabbpratande med 300 ord i minuten. Men lägger man till villkoret att han ska tänka på vad det är han säger, då sjunker ju hastigheten avsevärt. Åke Strömer. Så låt oss nu likt en startklar slalomåkare rätta till kontaktlinserna och kasta oss ut bland de bilder som utgjort en del av veckans nyheter. Stefan och Anette, vad säger ni om det här? Det där är en ambitiös sosse som håller på att lära sig klockan. Ja, nu gör han upp och går. Ja, det där är en annan spanare som har glömt vad han spanar på. Och därför går han in på TV4 för de vet precis vad han spanar på. Titta, där är klocksossen igen. Nu håller han på att lära sig. Nej, nu ringer han och frågar vad klockan är slagen. Jaha, det här är en som vet vad klockan är, men han vet inte vad kläder är. Han tror han har en kavaj på sig. Själva verket var det Gevalia som höll på att spela in. Om du får oväntat besök, vad bjuder du på då? Men det var alltså den patetiska firman Fällman, Ullman och Bergman som kollade med kollegorna på Vilman, Fåman och Törsman. Och sen lät de då Bergman engagera den här inte direkt överbegåvade detektiven Anders Fastén för att göra själva grovjobbet. Fastén, Stockholms svar på kommissarie Clouseau, han sa då att han hade tagit reda på alla tillgängliga fakta om Bim Enström. Var hon bodde, var hennes sommarstuga var och vad hennes man gjorde. Av detta kan man dra slutsatsen att detektiven måste ha skaffat sig tillgång till en telefonkatalog. Åke och Ronny, vad är nyheten här? Det är HSB igen, tror jag. Ja, de städar upp efter den här affären. Här har de, ja, men det är HSB, det är huvudlös. Är det det? Och här gör de en tavla till, alltså. Ja, en tavla till, ja. Nej, men nu vet jag vad det här är. Arbetsförmedlingen som håller på att städa undan invandrare. Jag tycker det påminner mest om efterdrivningarna efter en mycket intensiv svensexa. Och den här teckningen måste ju föreställa hur de såg ut före. Eftersom bruden vet inte längre vem ska gifta den med. Hela tiden går en kvinna som sopar upp efter de här männen. Såg ni hur de såg ut? De har festat i tre dygn. Nej, men jag tror Åke rätt, men alltså, eftersom jag är från Norrbotten och vi har Björn Rosengren där så vet jag vad det här handlar om. Alltså, han har ju också gått ut och sagt att man ska använda invandrare som piger och sådär. Så det här, och det här försökte den här firman göra för de hade svart arbetskraft. Mm. Men det slog inte. Nej. Nej. Ja, visst, det är alldeles rätt, Roddy. Det är i Huddinge när man har bestämt, som ju ligger nära Piteå. Där har de ju inlett en omfattande rättegång faktiskt mot 8 personer som då är åtalade för grova skattebrott. Deras bolag, de har tagit uppdrag och sen för svarta pengar anställt andra halvskumma typer som då ska utföra själva grovjobbet.
Det låter som vi fortfarande håller på med HSB, men det gör vi inte. Egentligen så är... Ja, jag är nästan säker på det i alla fall. För egentligen är 14 personer inblandade, men 6 fick man aldrig tag i. Man har inga spår, trots att polisen har dammsugit hela kommunen. Ja, vissa tecken tyder på att de kan ha lämnat landet. Tecken som att tullkontoret i Helsingborg i morse var ovanligt välstädat. Stefan och Annette, vad tror ni om det här då? Ja, det är säkert HSB-spaningsledning igen som visar att man övervakar chefernas skrumplever. Och där har vi en hemlig kontaktperson på Systembolaget. Och här kollar man hur någon har mage att kritisera HSB. Nej, här får vi en klar uppfattning om att sprit är bra för kroppen. Men en ny metod har uppfunnits. Man behöver inte längre dricka, utan man ligger raklång. Man från början. Sen får man hjälp av ett gäng som kommer in med vita rockar och sprutar in spriten direkt i kroppen. Sprutalkoholister, det är den senaste missbrukargruppen. Ja, sprutalkoholister. Ja, nej, det är intravenösa alkoholister, det är en ny samarbetsförening. Ja, jag tror att Annette är inne på helt rätt ämne här. Det är alltså japanerna, som ju du i och för sig inte nämnde japaner, men i alla fall. Det är japanerna som har kommit på den här metoden att bota levercancer genom att spruta in alkohol i tumören. Och det innebär ju att många av oss faktiskt har gått omkring i många år och bedrivit medicinsk smygforskning utan att veta om det. Det känns ganska bra, tycker jag. Men om nu tumören inte tål sprit, så undrar man ju lite grann varför den slosar ner i just levern av alla organ. Alltså, det är underligt. Man går in genom magen och så sprutar man in spriten i cancercellerna, eller fyllecellerna ska man kanske kalla dem här. Och då sprängs de. Det här nya tänkesättet att försöka förena motstridiga saker, det har gjort att man också snart tror sig kunna bota lungcancer. Åke och Ronny, vet ni någonting om det här? Det här är förberedelse för årets stora idrottsevenemang i Järfälla. Det låter konstigt att man tittar på mediciner först. Här är ordföranden i klubben som ska ha det här evenemanget. Det är alltså Järfälla fallskärmshopparklubb som har sina årliga klubbmästerskap. Ingela Thalén. Och här är mannen som gjorde fallskärm. Han gör världens säkraste fallskärm. Ingen olycka än. Miljoner. Alltså han är ju då den här mannen vi såg på slutet, och Hallman heter han. Ja. Född i Farsund, hörs jag. Hallman heter han. Han har liksom introducerat, han var sån här verkställande direktör på Stillande. Ja. Och han har infört något nytt nu, man pratar om den här Hallmansrätten. Det går ut på att om man är tillräckligt jävla oduglig, så har man rätt att kräva en jävla massa pengar för att de ska bli av med. Men den blivande partisekreteraren i Socialdemokratiska partiet, fru Thalén här, måste ha en väldig fot. Hon sparkade Apoteksbolagets styrelse, och det var direktionen som hoppade. Mm. Ja, just det. Hon lever på stor fot, verkligen. Alltså. Ja, men alla dessa människor är på något sätt medicinberoende. Det är mitt intryck när jag ser det. Ja, det handlar om att jävla piller gör överhuvudtaget. Ja, det började ju då med att Apoteksbolagets chef, Åke Hallman, han fick sparken för att han hade så stor fallskärm. Hallman, han förklarade dessutom varför han skulle ha hela 225 000 i månadslön så här. Jag tycker inte om att äta blodkorv. Det är ju ett uttalande som ger dubbel innebörd åt ordet järnbrist. Sen avgick då resten av... Sen avgick då resten av styrelsen i tisdags, och det var efter då att magister Ingela Thalén hade haft kvartssamtal med var och en, som då insåg att de borde avgå på eget initiativ. Förmåga som vi behöver mer av i det här landet, alltså. För att underlätta beslutsprocessen ytterligare så hade de flesta redan blivit tillfrågade om som ska väljas om ett par veckor. Det kunde många. Och det innebär ju att de istället för fallskärmar får någon sorts bungee-jumps-avtal. Frågan är ju vilken kroppsdel de flesta av oss skulle vilja se det gummibandet fastsatt i. Alltså det... Vi ska inte bekymra oss om det, vi ska titta på ställningen. Och den är den att båda lagen sitter med en fallskärmstrygg 4. Vi ska nu ge lagen varsin bild att begrunda, och i slutet av programmet så ska de då ha förstått bilden och försett den med en skojig bildtext eller pratbubbla. Så om någon i panelen under programmets gång
plötsligt verkar helt frånvarande med ett ansiktsuttryck som en obebodd fågelholk, så är det ingenting att reagera över. Då är det pratbubblan man funderar på. Kom sen inte och säg att inte det här programmet ger sina medverkande ett ordentligt skyddsnät. Alltså. Stefan och Annette, vad tror ni om den här bilden? Ja, den får ni. Vad tror... Ja, det såg som en variant av Finn fem fel, men det är alltså inte... Ja, jag såg ett. Han som ringde. Skulle du sett han som svarade? Åke och Ronny, ni får den här. Nå, radion i centrum, det gläder mig sen. Ja, vi förstår det. Då ska vi övergå till att försöka tolka några av veckans rubriker. En bra rubrik ska ju locka till läsning, och det skulle vara intressant att träffa de läsare som har lockats av de här rubrikerna. Stefan, kan du förklara vad som ligger bakom detta? Flytta sängen och bli frisk. Ja, det måste jag haft med sjuksköterskestrejken att göra. Jag tycker det ser ut som en sån här kvartsbildad rubriksättare som felciterar Bibeln. Ta din säng och gå. Själva verket, om man får vara lite seriös, var det väl en psykolog som sa att man har rätt färger i sovrummet så mår man bättre när man vaknar, och så ska man sova i vissa färger. Man ska flytta sängen till någon sovvänlig färg. Ja, du kan få en poäng för det. Det är livsfarligt. Då får man ont hela kroppen. Det ska vara fyra gubbar för att flytta en säng. Vi är inte tillbaka på parklubben nu. Alltså, nej. Flytta sängen och bli pilsk. Ja. Jo, det är nämligen så att om man blir sjuk så kan det bero på att sängen står på ett ställe med störda magnetfält. Det hävdar då Dick Sjöberg på Institutet för byggbiofysik. Han hävdar att det finns ett osynligt nät av energifält, så kallade currylinjer. Currylinjer, det trodde jag var spåren som blev i toalettstolen när man har ätit indisk mat. Men det är det tydligen inte. Men Annette, vad kan ligga bakom den här rubriken? Skattechef med trivselpengar. Ja, skattechefen tror att människor på något sätt har något emot att betala skatt. Och han har bestämt sig för att det inte ska heta skatt, utan det ska heta trivselpengar. Så att det ska bli lite mer mysigt när man till exempel kvarskatt heter nu. Kvarskyddsel. Nej, han har inte hunnit så långt. Det kan inte kräva mycket som helst. Nej. Det är en mycket mångtydig och intressant rubrik. Ja, jo, det kan man lugnt säga. Ja. Men det angick åklagarmyndigheten i Malmö län. Ja, det gjorde det. Nej, men jag tror att Åke får två poäng för det rätta svaret här, och Annette får en poäng för det goda uppsåtet. För det långa svaret. För det är nämligen självaste skattechefen i Malmö, Bengt Melin, som har varit lite slarvig med sina så kallade trivselmedel. Det fattas kvitto för 140 000. Och själv säger han så här: jag har min sann inte knusslat. Och det finns ju ingen anledning att tro att han ljuger där. Det gör han inte alltså. Han gör inte det. Nej, det gör han inte. 20 000 trivselkronor finns det kvitto på, men de resterande 140 000 kan han alltså inte redovisa. Men han minns att de trivdes hela tiden. Ett av de få kvitto som finns, det gäller en bussresa för 12 000. Ja, kronor alltså. Och det var väl när de åkte runt och skulle hämta upp alla kvarglömda rockar och handväskor på grodarna förmodligen. Och nu menar Melin dessutom att det av tradition inte behövs någon redovisning. Det är en replik som man inte hört så många skattedirektörer fälla. Åke, vad tror du har fått dem att sätta den här rubriken? Marknadsföring för Guds skull. Det handlar om den nya kyrkan. Döp dig hos oss så begraver vi dig gratis. Dö nu, betala sen, är det inte det? Ja, men det är KDS, så ska de ha det. De ska bada där, Inger Davidsson, och de ska få bada och hoppa och... Och så kommer han upp i vattnet, Alf Svensson, och så sjunger Tommy Nilsson här: hans färger är blå. Ja, det är kallt vatten alltså. Åke var inne på det rätta svaret här, eller rättare sagt, han gav det rätta svaret. Det är så att ärkebiskop Gunnar Weman menar att detta med att kyrkan skiljs från staten, det ställer hårdare krav på marknadsföring, och han har till och med tagit fram en marknadsplan. En modern präst som Marita Markovits i Stockholm, hon har haft så stora framgångar med de här nya marknadsföringsmetoderna. Men hon skulle då gärna vilja att man anpassade Bibelns bildspråk till dagens svenska också. Det är lite svårt, säger hon, att tala om kameler och öknar. Så
det får väl då bli älgar och kalhyggen istället. Fast det blir ju lite konstigt om Moses leder Israels folk i 40 år över ett kalhygge. Och sen när han kommer fram så delar han inte Röda havet utan han dämmer upp Pite älv. Det blir underligt. Han betraktar också saker som dopet, julen och begravningen som de främsta produkterna. Det ska bli intressant att se Råd och Rön testa de 10 budorden. Och om de inför ångervecka på begravningar. Det hade ju Jesus på sätt och vis, men det har inte med detta att göra. Ronny, vad tror du om detta? Samma kön i kön, tror jag. Det där råkar vi veta eftersom det är från Norrbotten. Det är alltså... Har de samma kön där? Ja, en del har de. Det är så här är det att man har fått, alltså bönderna hemma har nu fått ut EU-pengar för att man ska... Nej, man ska ha en farm där man föder upp såna här vandrande pinnar. Och de är dubbelkönade. Och kan föröka sig själv. Ja, visst. Och då är det Svenska Biljardförbundet har beställt. Man ska försöka få dem att bli jävligt långa där man kan göra biljardkör av dessa som förökar sig själv när de står istället. Nej, det är faktiskt så att det är i den muslimska staden Kota Bahru i Malaysia. Där har man förbjudit män och kvinnor att stå i samma kö till snabbköpskassan. Det ska nämligen då hindra fysisk kontakt mellan ogifta män och kvinnor. Och dessutom väntas den här åtgärden minska folkökningen. För problemet har ju då varit det att kondomerna säljs ju inte från framme vid kassan nämligen. Kan det vara för sent, ja. Men det är kön de används. Ja, exakt. Det är så problemet uppstår alltså. Ställningen, om vi ska betrakta den, och det ska vi, är då den att Åke och Ronny står först i kön med 9 poäng. Medan Annette och Stefan förgäves letar efter en snabbkassa där det står högst 5 poäng. Då har vi kommit fram till en rond som präglas av kanske inte historiens vingslag, men i alla fall en sorts halvgammalt flaxande. Det är vår inte fullt så rykande aktuella arkivrunda. Lagen får vara en liten film att titta på och frågan är helt enkelt, vad händer sen? Annette och Stefan, här är er film. Jag vam говорю, что вы провалились. Ja, jag tror att det där är en man som är mycket upprörd, en allvarlig herre, äldre, gråhårig, som läxar upp den amerikanske presidenten som har uppträtt på ett onyktert sätt. De har förmodligen supit ihop, men en av dem har druckit för mycket. Clinton heter han, det är han som står till vänster. Ja. Han, vad händer sen, vill de veta? Ja. Vi kan svaret. Ja, jag säger svaret. Han garvar läppen av sig. Man skulle kunna tro att Jeltsin slår igång orkestern här efter det. Men det är inte så, utan det är precis som Stefan sa, att Clinton bryter ihop och garvar. Han gör det, vad synd att Stefan sa det först. Ja. Vi tittar på svaret för säkerhets skull. Ja, men det är det här så att Jeltsin kommer inte. Sen börjar Jeltsin att... Ja, det finns ju olika teorier om vad Jeltsin egentligen sa till Clinton. En är ju den att han gav honom receptet på en rysk hamburgare. En köttkupong mellan 2 brödkuponger. Åke och Ronny, vad händer här? Härmed förklarar jag Nationalstadsparken Ulriksdal Haga, Brunnsviken, Djurgården invigd. Får jag säga vad jag hoppas händer? Ja. Får man... Ja, det är inget önskeprogram, men vi gör ett undantag. Okay. Jag hoppas att den där duvan tro att kungen är en staty. Jag säger någon gång. Ja. Men kontentan är att duvan kommer att sitta iväg. Duvan kommer inte iväg. Duvan ska flyga iväg som symbol för invigningen, men den faller aldrig iväg. Den faller i marken. Det är det som egentligen händer. Men varför faller den? Tyngdlagen heter det. Jag vet inte om att duvan inte kom längre berodde nog på att det var kungen själv som hade gett honom vägbeskrivningen. Ställningen är då den att båda lagen kan skratta sig lyckliga över 9 poäng.
är vi framme vid den rond som vi kallar Svarta Fåret, som då inte har någonting med Ullman att göra. Av fyra personer har tre något gemensamt. Vem ska bort? Stefan, någon av de här ska, likt ett barn med badvattnet, kastas ut. Vem? Dina personer är Reidun Laurén, Ulf Dahlsten, Carl Bildt och Anna-Greta Leijon. Jag kommer att tänka på post på något vis. Alltså Reidun Laurén har ju ställt till det för sig med ett brev. Och det måste man nog säga att Anna-Greta Leijon gjorde också. Ett rekommendationsbrev. Och Ulf Dahlsten ställde till det på sin post med posten. Så att den enda som inte har krånglat med posten är väl Carl Bildt, för han skriver dessutom på internet. Ja, du kan få en poäng för anledningen, men du har faktiskt valt fel person. Det finns ju en annan sak som håller samman tre personer, och det är den här grejen. Ja, det. Då tar vi det svaret, tycker jag. Då tar vi det. Jag tror att Anna-Greta Leijon ska bort. Ja. Av den enkla anledningen att både Bildt, visserligen på e-mail, och Reidun Laurén, och så postgeneraldirektören, skickar post på konventionellt sätt, medan Anna-Greta Leijon skickar med Ebbe Carlsson. Ja, du får en poäng för det. Det är inte rätt, men du får en poäng i alla rätt, fall. Men det är bra. Det är ju nämligen så att Reidun Laurén, Carl Bildt och Anna-Greta Leijon har alla fått problem orsakade av brev som de har skrivit. Så det är Ulf Dahlsten som ska bort. Han blir ju bara glad om folk skriver brev, för då tjänar han mer. Det är inte för att han behöver det, han tjänar lika mycket som 17 sjuksköterskor gör tillsammans. Fast det är klart, när de har fått ett nytt avtal, så vi kan säga 16 då. Ronny, här är din fyrklöver. Boris Jeltsin, Musse Pigg, Olof Johansson och Ingela Thalén. Ja, vilket gäng. Alltså, Olof Johansson, på ett sätt skulle man kunna ta bort honom, för det skulle vara jävligt svårt. Det kan vi göra det här. Nej, men alltså, det skulle vara jävligt svårt att en åsiktsregistrering på honom, tror jag. Det är omöjligt. Ja. Jag tänkte också att det kan vara Ingela Thalén, för hon är den enda som finns i verkligheten. Men det vet jag fan, alltså det tar jag tillbaka. Ja, jo, men det får du en poäng för. Det är inte det vi hade tänkt. Nej. Oss. Men ni kan få en ledtråd. Man kan faktiskt komma fram till lösningen genom att räkna på fingrarna. En som har tummen mitt i handen är väl helt. Ja, det är mycket möjligt. Svårt här. Det är bara Thalén som har 10 fingrar. Ja. Så är det faktiskt. För du sa att de skulle bort. Ja, du redan tidigare. Jo, det är faktiskt så att tre av de här figurerna saknar två fingrar. Alltså inte då Ingela Thalén, så det är alltså hon som ska bort. Hennes händer är intakta, och det beror på att hon inte brukar lägga fingrarna emellan. Antingen när det gäller apoteksbolag i alla fall. Vi ska ta och titta på ställningen, så där mellan tummen och pekfingret, så är den att Åke och Ronny sitter med full hand med 15 poäng, medan Anette och Stefan har lite mer knapphändiga 11 poäng. Och då kastar vi oss fullständigt handlöst över nästa rond, där det gäller att avslöja vilket ord vi har dolt i ett par av veckans rubriker. Stefan och Anette, har ni några förslag till vad det ska stå här? Var tionde tysk, vad då? Blir 8 miljoner. Ja, det var strålande. Var tionde tysk bor i Småland. Ja, det är allvarligt. Så arbetslöshet, arbetslös. Var tionde tysk nykter. Arbetslös, tror jag det är. Arbetslös är precis vad det står. TV-chefen fick nytt toppjobb trots, vad då? Sex trakasserier. Ja, jag trodde det var kompetens. Nej. Vauensa får vadå för vadå? Han får hyreshöjning för kritik mot HSB. Han förlorar ju valet, men jag har sett det. Jag vet, dålig politik. Eller för han får Ja, jag ska göra ett slut på ditt lidande. Det står nämligen att Vauensa får böta för sviket vallöfte. Ja, det är faktiskt så att han blev i en rättegång ådömd att betala 2500 kronor i skadestånd till en väljare som kände sig lurad. Och jag har räknat ut att om vi tillämpar den här trevliga principen i Sverige, så skulle Ingvar Carlsson vara skyldig sina väljare 6,2 miljarder. Ja, jag vill bara så ett frö.
Rocco och Ronny, här kommer era rubriker. Bildt tvingades betala, vadå? Statsskuld. Ja, det skulle ha varit en nåd att stilla bedja om. Men det var faktiskt så att han fick betala mutor. Varför han skulle ha fått ett kontor i Sarajevo eller sånt där. Mm. Mutor är alldeles rätt. Här får ekonomerna jobb som, vadå? Ja, det är vi. Fallskärmsjägare, va? Som ekonomer, tror jag. Som ja, det är precis vad det överraskade svaret. Jaha, så det var ingen kul med andra ord. Nej, men det var rätt för i vanlighetens skull. Maradona kräver, vadå? Maradona kräver passning. Ja. Ja, ofta. Ofta gör han det, ja. Både på och utanför planen faktiskt, ja. Jag kör vidare med mitt hyresbidrag. Ja, det är värre. Men det kan tangera HSB, det står nämligen dödsstraff. Och då kan vi säga att vi har fått fram ett litet vinnande lag. De högljudda skrattarna den här veckan är Åke och Ronny med 20 poäng. Medan veckans svikna väljare är då Anette och Stefan med 17 poäng. Till sist så ska vi ta reda på vad lagen har kommit fram till i frågan om pratbubblor och bildtexter. Anette och Stefan, så här såg er bild ut. Ja, jag kan inte komma på något annat än, kan jag få bli kopplad till hytt nummer 3? Nej, detta är fortfarande linje 2. Ja. Nej, men den här mannen, han säger faktiskt, jag är så ensam, det är ingen som förstår mig. Ingvar ringer till HSB och vill gå sån här buggkurs. Och Ronny, så här ser er bild ut. Vi får inget besked, radion strejkar. När kommer riksronden? Och med detta tackar vi kvällens panel, Stefan Grudin, Anette Kullenberg, Åke Strömmer och Ronny Eriksson. Innan vi slutar så vill jag bara berätta att de svenska soldaterna i Bosnien klagar över att vaktpassen är för långa med tanke på den rådande väderleken. Försäljningen av utländskt kött förväntas minska igen eftersom en undersökning visar att mycket av det vilt som fraktas genom Europa inte är riktigt färskt. I sin strävan att göra så kallad säker sex ännu säkrare så har ett forskarlag i Frankfurt tagit fram en kondom med airbag. God kväll. Mycket välkommen, kära publik. Idag är jag mycket ledsen.